Hallå hallå i Mandelskogen. Välkomna till mig och jag pratar. Jo, jag har nämligen köpt Dishonored och gjorde det typ 2-3 dagar efter det släpptes. Men jag kände inte för att spela in just då. Men jag körde igenom spelet, klarade och tyckte det var ett underbart spel. Väldigt, väldigt fantastiskt spel, om jag ska vara helt ärlig. Jag förväntade mig för sig inte så mycket eftersom jag inte hade sett så mycket av det och typ inte var så peppad eftersom jag inte visste så mycket om det. Men jag blev väldigt positivt överraskad. Men jag körde igenom det på low chaos rating, vilket kanske inte är så roligt att se på. Men det var väldigt utmanande. Men därför så tänkte jag att jag kanske ska göra så här att om ni vill det, vilket ni får säga till då för att jag ska orka, för det är ändå rätt mycket jobb att edita och spela in och bla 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 bla. Det tar rätt så lång tid, det tog liksom typ så här. Jag tror det tog 5-6 timmar för mig att köra igenom spelet. Så, det tar rätt så länge att fixa med allt, typ liksom. Ja. Så därför så, om ni verkligen vill det, eller säger till att ni vill, så gör jag det. Men om det är ingen som vill, så kommer jag ju inte att göra det, för då orkar jag inte göra det i vilket fall. Så, om ni skulle vilja att jag kör Dishonored på hög chaos rating och gör kaos med han, klipper hans tung många gånger om och tar alla möjliga olika roliga sätt att döda folk på, så är det väldigt roligt om jag får support för det. Så vill jag jättegärna göra det. Så om ni vill att jag ska köra Dishonored, så är det bara att säga att ni vill att jag ska köra Dishonored. Tack och hej, leverpastej.